Det där ska inte vara svårt. Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Min namn är Jubomil och välkomna tillbaka till lite slime rörelse på min lilla YouTube-kanal. Det är faktiskt så nu att vi har ett byte här som inte ska vara så där jättesvårt för oss. Två stycken såna här eld fireplåt och 12 stycken morötter. Och då får vi istället så får vi 3 stycken kristallplåt. De är vi inte så där jätteintresserade av. Men däremot så är jag intresserad av de här. Briar Hen är jag intresserad av. Så vi ska se om vi inte kan börja den här videon med och försöka utföra det här bytet här tror jag. Och sen samtidigt så ska vi även kolla om vi inte kan försöka komma upp i de här 47 000 som vi behöver för nästa uppgradering i den här 7 Reward Club. Nej, jag har ingen tupp längre ju. För det är också någonting vi måste fixa. Vi måste fixa en tupp till den här inhägnaden där. Måste vi. Ska se här. Det är mycket. Oh, det är mycket. Det blir mycket så här nu varje video. Gå och ta hand om farmen känner jag nu. Även fast det inte är riktigt meningen. Men vi ska se. Vi ska sticka ner hit i alla fall. Och kolla om vi har några plåtsar ner tänkte som vi skulle kunna sälja. Vi ska även se då när vi ändå är här nere om vi inte har någon tupp över. Vi har ingen tupp över här då. Okej. Man kan inte få allting i det här spelet. Men vi ska se. Kan vi få med oss i alla fall lite plåt? Det vi behöver då i plåtsväg är 10 000 är det ungefär. I runda slänga 10 000. Mynt, det vill säga. Och jag hoppas då att vi ska kunna få det i den här videon som sagt. Så att vi kan köpa nästa uppgradering. Jag såg det också. Oj. Kan vi inte få med oss allting härifrån? Har lite plåt som ligger här utanför också. Jag vet inte riktigt varför. Sen har man märkt också att det är bara mer och mer slam som lyckas rymma ifrån de här korallerna också. Som enligt min mening så ska det vara omöjligt. Vi har alla uppgraderingar som finns i de där korallerna. Men de lyckas och smita ändå gör de. Men vi ska springa tillbaka ner dit ska vi också. I och med att vi har mer plåts ner så ska vi se om vi inte kan ta med oss en tupp ner dit också. Vi ska se hur mycket vi får när vi säger allting det här. Green Slime Lamp! New Blueprint Award! En ny blueprint som jag har låst upp. Slime lampor är ju väldigt många faktiskt som vi har låst upp. I alla möjliga färger. Det är ju såna här. Bland annat. Va? Varför? Vad är inte med dig? Varför? Jo, där kom den slime! Jag tänkte så här, har du gått sönder eller någonting den här slimelampan? Men det hade den inte. På tal om slime som rymmer, som han sa. Där, så. Sen har vi även en slimelampa här också, har vi. Sådana vet jag inte hur många vi har låst upp faktiskt i olika färger. Vet jag inte. Men vi ska se här, har vi någon tupp extra här då? Vi kan ta upp extra här heller ju. Då har vi ingen tupp extra någonstans. För tillfället har vi inte. Så vi får ta och fixa den där hönsgården där vid ett senare tillfälle. Min tanke var ju att vi skulle ha de här Brian henne där faktiskt. Var det. Men har vi ingen tupp så blir det inte sådär jättelätt. Vi ska se också. 12 morötter var det också. Ja. Har vi det här? Jag tror vi kommer få 12 morötter här. Kommer nog inte vara problem. Där har vi 12 morötter. Då vi skjuter in dem här. Så, har vi 12 kvar. Då ska vi ha 2 fireplåts där också. Då vi också säljer de här bomplåten och honeyplåten. Men nu springer och hämtar 2 stycken fireplåts. Jag blir distraherad där borta. Jag tänkte bara på tuppar. Eller på tupp, att vi inte har någon tupp där borta. Så jag glömde ta med mig 2 fireplåts. Glömde jag göra. Vi springer faktiskt förbi där vi har det. Här har vi den här incineraren. Utav... Nej men! Vad är det här? Okej. Okay. Det är någon som inte sköter den här farmen. Kan vi få lite mer aska här i? Så. Det är inte så länge sedan jag fyllde på den där med aska jag för mig. Jag gjorde det i en video faktiskt. Och ändå så är det redan tomt igen. Sådär, nu har ni lite aska i alla fall.
Under tiden som vi väntar med och få två stycken fireplåtster så springer vi ner och hämtar resten av de plåtster som vi inte fick med oss ner från de andra korallerna. Så, nu har det väldigt, väldigt mycket aska där. Nu börjar det gå fort i alla fall innan vi får två plåts. Vi har bland annat sådana här pudderplåts här har vi. Så vi tar och suger upp. Så. Kanske inte ska suga upp pudderslimen också. Så. Och sen... Och ingen tupp har vi fått där än. Sen hade vi väl lite plåts... Nej, jag vet inte fick med oss. Så. Hoppas så att vi har fått två fireplåts. För om jag har fattat det rätt så byts de där... bytesaffärerna byts ut en gång per dag om jag har fattat det rätt. Fireplåts? Det brukar alltid vara fullt med fireplåts som jag springer hit tycker jag. Är det inte det nu bara för att jag behöver två fireplåts? Kommer vi inte få två fireplåts? Ja, det kanske inte blir något byte den här videon då heller. Men... 47 000 ska vi komma upp till i alla fall. Det hoppas jag inte ska vara några större problem i och med att vi inte har tömt de här korallerna här än. Så det var inte jättemycket plåts här heller faktiskt. Jag trodde det skulle vara mer plåts. Vi började då tömma de här korallerna va? Just det, så var det. Vi hann inte tömma dem ordentligt hann vi inte göra. Sen har vi ännu mer koraller på andra ställen också som vi kan tömma också. Så, nu är det dags att springa upp. Tömma igen här. Skulle jag egentligen behöva sova också för i och med att det blir mörkt. Men det vill jag inte göra för då kommer det bytet där borta ändra sig kommer det göra. Så, 43 000. Så vi tar och tömmer de här två också. Det kommer komma upp till 44 tror jag. Då börjar vi komma riktigt, riktigt nära de här 47 500 som vi behöver. Sådär. Ni ser också att jag springer med två stycken kubbergs på hoppbaren. Anledningen till att jag gör det är att jag vill plantera dem i någon plott sen när någon som blir tom. Någon sån här farm, när en sån här farm slutar och ger mig mat. Det är därför jag springer med de två stycken på hoppbaren här. Ifall någon undrar det alltså. Kanske inte var det, men så är fallet i alla fall. Nu ska vi se, nu har ni varit här ett tag. Nu har vi fireplåts här. Har vi en och två. Nu vet inte jag om de här bytena där. Om det är vid klockan 12 på natten. Som det slår över. Eller om det är vid 8 på kvällen. Det är nog 12 på natten då. I och med att det inte har byten. Sådär. Och de här Brian henne som sagt. Det var de jag var ute efter var det. Så nu tar vi och sover. Det tar vi och gör. Så. Och det är det där uppgraderingen som vi pratar om som jag vill helst vi få mynt till i det här avsnittet. Jag undrar vad det här är. Ultra Dust Boats. Det är det som jag är intresserad av. Om det är att vi kan hoppa högre än någonting. Min gissning alltså. Jag vet inte. Sådär. Så tar vi de här Brian här nere och ger oss iväg till den här korallen här borta. Så jag sa att vi förhoppningsvis skulle ta och byta ut. Vänta förresten, vi tar och slänger in dem i korallen här nere istället gör vi. För jag tror vi har vanliga höns. Här nere också. Har vi inte vanliga höns här? Jo, det har vi. Har vi också vanliga höns. Men har vi inte heller någon tupp nu? Den tuppen har också blivit gammal. Vi har mycket gamla höns, eller många gamla tuppar har vi. Sådär. Och sen de här kycklingarna kan vi skjuta tillbaka in där. Vänta, vi redan börjat få lite plåts här också. Som sagt, de plåtsen här nere är bra för de får väldigt, väldigt mycket betalt för får vi. Sen har vi även quantum plåts på ett ställe och tangle plåts. Hittar du det där? På ett ställe så vi också får väldigt mycket betalt. Så vi kommer komma över de här 47 500. kommer vi göra. Det är inga problem så det är jag inte orolig över. Det är ändå så jag är lite orolig över att det har tagit mycket längre tid det här än vad jag trodde att det skulle göra faktiskt. Så där behöver vi 2000 till på ett ställe.
eller 2500, och det fixar vi lite borta bland de här quantum. Titta, det flyger slimes här bara. Hur, undrar jag? Hur rymmer ni? Titta, här har vi jättemycket plåts. Det är det här jag menar. Det är här vi kommer komma över de här 2500 som fattas. Så, nu tar vi quantum plåts. Denna, så, en till, 50. Och sen har vi mosaikplåts i det här, va? Och så, ja. Jag sa fel, tror jag. Jag tror jag gjorde det. Sen ska vi även bara springa runt. Här har vi faktiskt två stycken, nej, matkoraller lediga nu. Det var det jag väntade på. Det var därför jag hade de där kubberna på hoppbaren. Men såg jag att den där rackaren vill inte jag ha här. Hoppandes faktiskt. Kan vi skjuta iväg dig? Så du är kvar i basen. Eller vår ranch, rättare sagt. Här inne har vi också träna försvunnen nu, ser jag. För min tanke var att vi skulle ha kubberis, nämligen, till de här fosfoslimer var det, i och med att det, oj, det var visst redan mat där, i och med att det är deras favoritmat, så att vi får ännu mer plåts ifrån dem. Så, nu tar vi och springer och säljer det här och fixar den här uppgraderingen. Så, och 47 500 är det som vi ska över i mynten nere. Där är vi förbi. Där är vi förbi där. 48 600. Så vi går in till den här 7 Reward Club gör vi. Sådär. Och sen ska vi låsa upp den här då. Dancing Mongoose 3 ska vi låsa upp. Rank 19. Och då kommer vi få två stycken nya färger till vår hus, till vår tech och till vår vack. Och sen det här, Ultra Dust Boat. Purchase. Tank Booster Ultra. Master Gordos när Blueprint. Sen nästa uppgradering här. Men, vad är det som vi har låst upp nu undrar jag? Det här Ultra Boost. Är det någonting här kanske? Ultra Dust Boost. Låste vi upp. Var hittar vi det någonstans? Eller är det någonting som vi kanske kan bygga någonstans? Någonstans. Har vi något? Där har vi någonting som är tomt. Nej, det är tomt där. Vi tar och springer upp till vårt labb och tittar in där. Det kanske är någonting vi måste bygga där då. Jag hoppas verkligen att vi kommer få någonting nu. Annars vore det här förskräckligt, känns det som. Där har vi den här gråa lampan däremot, har vi där. Så vi kan köpa. Ultra Dust Boots. Eller har vi det på oss bara att det inte... bara att det inte syns någonstans. Ingenting där. Kan vi sväva högre än någonting? Vi skulle prova det innan vi köpte det där, hur högt vi kunde sväva skulle vi ha gjort. Som exempelvis här vet jag att vi inte har kunnat ta oss upp innan. Okej, vi kan, okej. Vi kan hoppa mycket högre nu. Vi kan sväva mycket högre upp kan vi göra. För jag vet, hit upp vet jag att vi inte har kunnat ta oss innan. Vet jag. Då är det som den uppgraderingen gör då, att vi kan sväva mycket högre. Kanske vi till och med kan ta oss upp på vårt hus eller någonting där borta. Kan vi ta oss upp på labbet? Vi ska se vad vi kan göra. Kan vi exempelvis då sväva över hit? Förresten, vad finns här bakom? Ingenting. Det ser inte ut att vara någonting där. Men, vi bör kunna ta oss upp på labbet nu. Utan några större problem faktiskt. Och här bak har vi någonting här förresten. Nej, ingenting där heller. Det är tomt överallt där. Men, vad kostar det nästa uppgradering? Det kollade inte jag jättemycket, jättenoga på. Men jag antar att det kostar 50 då. Vilket kommer vara ett ännu mer evigt grindande. I alla fall, vi tar och springer bort och tittar igen. Frågan är hur många sådana här stadier det finns utav...
Eller sådana här ranker det finns. Nu är vi på rank 20. Och nästa kostar 60 000. Det kommer ta tid innan vi får ihop till den. Kan jag upplysa om. 60 000 är väldigt, väldigt, väldigt mycket pengar. Vi tar och sticker ut i vår slime-värld gör vi i alla fall. Nu har vi lite hunter-slime också som vi skjuter ut. Är de kvar där? Jag tror de hade försvunnit. Har vi något jättehögt ställe här nu? Som exempelvis. Kan vi ta oss upp dit? Det är någonting jag skulle vilja prova. Okej, okay, får samla lite kraft antar jag. Så att vi tar oss upp dit. Sen får vi se hur högt vi kan ta oss upp här. Så, inga problem än så länge. Men dit kan vi nog faktiskt inte ta oss upp. Jag ser ingen väg upp dit i alla fall. Kanske därifrån. Då svävar upp. Hit bort. Kan vi stanna här då? Kan vi samla kraft här eller energi om vi står still här? Det kan vi göra. Bra. Sen. Hallå. Nej, vi kan inte flyga högre upp. Vi kan inte ta oss högre upp. Attans också. Men vi kan ta oss över på de flesta ställena faktiskt. Vi kan ta oss upp på väldigt, väldigt många genvägar om vi ska kalla det för. Kan vi göra. Istället för att springa runt exempelvis. Kan vi träffa? Bra, snälla, bra. Nu ska vi... Är det för någonting där borta? Det är nog inte... Jo, det vet jag vad det är förresten. Jag vet vad det är för biom där borta. Vi ska se om vi kan ta oss dit bort nu. Har vi power så att vi kan göra det? Men, power. Det var ju som det är förresten. Treasure cracker. Oh! Roya jelly, tack så mycket! Roya jelly är aldrig fel att få. Minst det tycker jag att det inte är fel att få. Leder det här någon annanstans? Eller var det bara till den? Som vi såg där nu. Det var nog bara till den. Verkar som det. Men vi ska sticka iväg till ett annat ställe som är väldigt, väldigt länge sedan som... som jag... Såg? Okej, jag är vilse. Jag erkänner. Det var inte dit jag hade tänkt att vi skulle dra nämligen. Kan vi samla lite power och ta oss upp dit? Så ska vi se. Power, power, power. Så, power. Och kom igen. Så. Och... Det var en tesan där. Vad är det där? Det är det Fashion Pod. Fashion Pod allow you to back up fashion or access to the slime. Okej. Vet inte riktigt vad det är. Vi låste upp någonting i alla fall så vi kan sätta på våra slime. Om jag fattar det rätt. Men jag är för mig att det ska vara en ö här bakom. Ska det inte vara det? Det ska det vara en ö här bakom. Det har varit innan. En ö som var tom. Kan vi ta oss upp? Här. Nej, det verkar inte som att vi kan... Eller? Nej, jag tror inte vi kan ta oss upp där. Men, hur som helst i alla fall, vi kan flyga mycket högre upp nu i alla fall, känns det som. Efter att vi fick de här stövlarna. Vilket är riktigt, riktigt nice faktiskt. Som sagt, kan vi ta oss till andra ställen där vi har haft lite svårt att ta oss innan. Men, jag tror vi gör så att vi rundar av den här videon utav Slime Rancher gör vi. Och jag säger så vanligt att gilla, kommentera och prenumerera om ni vill se mer utav mig, Jumbo mig. Och som jag passar på att tacka alla som tittat på denna lilla video. Och så hoppas jag att vi syns igen en annan video. En annan gång. Hej då!
Det är mycket som omgjort. Det är väldigt, väldigt mycket som omgjort. Yeah.